Vi ska titta på två fundamentalt olika system för samhällsstöd. Fattigvård och socialpolitik. Det här är inte bara två olika historiska epoker, utan två helt skilda sätt att se på både människan och samhällets ansvar. Det här citatet från en personlig erfarenhet som faktiskt inte ligger så långt tillbaka i tiden sätter fingret på precis vad det handlar om. Det ena systemet bygger på och skapar skam. Det andra, det strävar efter värdighet. Den där upplevelsen i klassrummet illustrerar ju två helt olika världar. Den ena världen bygger på utstötning och den andra på inkludering. Låt oss bryta ner exakt vad det betyder. Skillnaden i känsla här är ju enorm. Fattigvårdens logik, som det här med skolavgiften, den pekar ut dig, den stigmatiserar. Socialpolitikens logik, som vi kan se i den allmänna skollunchen, syftar till att ingen ska behöva känna sig annorlunda. Alla äter samma mat, alla är en del av samma system. Okej, så för att verkligen förstå skillnaden på djupet måste vi titta på de grundläggande principerna som styr varje system. Egentligen kokar allt ner till en enda central motsättning, nåd mot rättighet. Fattigvården, den bygger på moral. Alltså, de som har mer anses ha en moralisk plikt att visa nåd, att vara barmhärtiga mot de som inte har. Socialpolitiken, däremot, den drivs av lagen. Den definierar rättigheter som gäller för alla medborgare och bygger på en idé om solidaritet mellan jämlikar. Och målen, de kunde ju inte vara mer olika. Fattigvården var medvetet selektiv, alltså den riktade sig bara till vissa. Och den var utformad för att avskräcka. Det skulle kännas som ett straff att behöva hjälp, så att så få som möjligt sökte den. Socialpolitiken har det motsatta målet. Den ska vara universell och syfta till inkludering. Den ska omfatta alla. Det här avslöjar också en fundamental skillnad i makt. Fattigvården bygger på en hierarki, en tydlig skillnad mellan den som ger och den som tar emot. Socialpolitiken bygger istället på jämlikhet. Och det här syns också i ersättningarna. I fattigvården var de låga och ofta in natura, alltså i form av mat eller kläder, vilket signalerade en misstro mot de fattigas förmåga att själva hantera pengar. Inom socialpolitiken är ersättningarna högre i pengar och syftar till att man ska kunna behålla en viss levnadsstandard. Men varifrån kommer de här principerna? De är ju inte tagna ur luften direkt. De är djupt rotade i de stora politiska ideologier som formade det moderna samhället. Logiken i fattigvården, den kommer rakt ur en konservativ världsbild. Där ses samhället som en naturlig hierarki där alla har sin plats och sin plikt. Fattigdom är alltså inte ett strukturellt problem utan ett tecken på individens moraliska brister, lathet, kanske synd. Stödet blir därför inte bara hjälp, det blir en form av moralisk uppfostran. Kärnan i det här tankesättet har ett namn, paternalism. Den som får hjälp behandlas som ett omyndigt barn. Och den som ger hjälpen, den är den vuxne, fadern, som har rätt att både vägleda och bestraffa för den andres eget bästa. Men socialpolitiken då? Jo, den föddes inte ur en enda ideologi på det sättet. Den växte fram ur ett ganska oväntat möte, en slags allians mellan två olika tanketraditioner som båda hade delat på sig internt. Först hade vi liberalismen, som delade upp sig i två läger. Den ena grenen, som vi kan kalla nyliberalism, menade att staten absolut inte ska lägga sig i. Marknaden sköter sig själv och fattigdom är helt enkelt marknadens sätt att straffa ineffektivitet. Men den andra grenen, socialliberalismen, sa att staten faktiskt måste garantera alla individers grundläggande rättigheter för att friheten ska vara på riktigt och inte bara för de rika. Och nästan samtidigt hände något liknande inom socialismen. Marxisterna såg staten som fienden och menade att revolution var den enda lösningen. Men socialdemokraterna, den reformistiska grenen, valde en helt annan väg. Att använda den demokratiska staten som ett verktyg för att bygga social trygghet och skapa en motvikt mot marknadens osäkerhet. Så det är precis här i det här mötet mellan socialliberaler som vill använda staten för att garantera rättigheter och socialdemokrater som vill använda staten för att skapa trygghet. Det är här den svenska modellen och den moderna socialpolitiken föds.
Och det här tar oss fram till vår egen tid. Vi har ju gått från ett samhälle som byggde på fattigvård till en välfärdsstat som bygger på socialpolitik. Men den stora frågan är, vilken riktning rör vi oss i just nu? Om man ser det historiskt är ju resan ganska tydlig. Under 1900-talet byggdes välfärdsstaten genom att man medvetet och systematiskt plockade bort fattigvårdens principer, skam, moralism, avskräckning och ersatte dem med socialpolitikens principer om rättigheter, universalism och inkludering. Men nu ser vi något annat hända. Idag hör vi argument som är direkt hämtade från fattigvårdens gamla logik. Man pratar om att det inte ska vara bekvämt att få stöd, att man måste skilja på värdiga och ovärdiga mottagare. Själva avskräckningsprincipen, idén om att systemet måste vara lite obekvämt för att motivera folk, den är plötsligt tillbaka i debatten. Och det här leder oss till den sista, helt avgörande frågan som vi måste ställa oss. När du ser på samhället idag, vilka principer är det egentligen som styr? Är det socialpolitikens idé om rättigheter och inkludering? Eller är det fattigvårdens gamla logik om moral och avskräckning som håller på att göra comeback?